God morgon och välkomna till en ny vlogg. Gud, det känns som att det var länge sedan jag vloggade. Kul att vara tillbaka. Idag är det söndag och alltså hörni, idag känns det som julafton. Jag är så glad och lycklig. För att vi har bestämt oss för att åka hem till Sverige. Viktor, min man, han har landslagssamling imorgon. Och ska vara borta i liksom 11 dagar eller något sånt där. Jag funderade ganska länge, men så kände jag så här, jag kan inte vara kvar här ensam med Telui. Telui fyller år, men dels liksom att vara ensam här i 11 dagar utan det stödet jag får mentalt av Viktor. Efter att vara inlåst så här länge. Och alla vänner som man kan liksom gå promenad med, alla har åkt hem till sitt liksom land. Så att jag bestämde mig för att nej, vi åker också hem. Mest för min mentala hälsas skull, att jag känner att jag behöver åka hem. Jag behöver åka hem till min mamma. Så vi har valt att åka hem imorgon med Viktor. Nej men jag är så lycklig, jag har ju gråtit. Och jag har knappt vågat ropa hej heller, för att jag känner att allt kan hända till imorgon. För det är så mycket det året som har gått fel. Eller liksom ingenting har ju gått som man har tänkt sig. På ett helt år. Så att jag känner att jag ropar hej när jag landar i Sverige. Jag är i alla fall så glad. Jag har inte mått så bra senaste månaden skulle jag säga. Så att få komma hem känns bara fantastiskt. Och att Telui ska få träffa liksom sin mormor och farmor. Och ja, jag är så glad över det. Så idag ska vi packa. Och jag tänkte så här, vad kan jag göra för liksom rolig twist så att ni inte bara ser mig packa? Så jag tänkte så här, vi kör 10 saker ni inte visste om mig. Och jag har verkligen klurat i några dagar. Jag har frågat Viktor och sådär. Så att det tänker jag att vi kör samtidigt som vi ska packa. Så det är dagens plan, det är söndag idag och det är så jäkla mysigt för att det har börjat bli grönt här. Så att liksom det ser ut som typ sommar och vår inifrån. Fast med regn, så det ser konstant ut som typ sommarregn utanför vårt hus. Så att det är så mysigt och vi är helt lediga idag. Jag och Telui, vi ska bara packa och ni vet typ äta glass, beställa hem pizza till lunch. Så det är liksom planen och jag bara, det känns liksom som julafton. Och nu börjar jag gråta för att jag är så glad. För att det har varit otroligt tufft mentalt. Och jag tror att alla som har varit i samma liksom situation, i samma lockdown situation, förstår mig till 100%. Alltså där i februari ett tag, då känner man så här, ja, att sitta i ett rum typ med mamma, hennes sambo, min bror och spela ett spel. Och ni vet, inte vara ensam i det här sovrummet typ en lördag kväll. Jag känner, även om jag vet att vi är så otroligt privilegierade och allt det där, men det har varit jätteensamt. Och det är jag så glad över att få komma till Sverige och ladda upp det kontot liksom. Och det gör jag absolut bäst med min familj och ja. Mamma var så här, men ni bor väl här? Och då tänkte jag så här, ja självklart. Alltså det är självklart bara bor vi hos mamma så att jag får hjälp med Telui och jag kan liksom vet, få sovmorgon. Jag får middag serverad, alltså så här. Så vi ska flytta hem till mamma och bo där. Det ska bli så mysigt. Telui fyller år. Så då vill jag ha något lite fint på mig. Och sen ska jag ha ett litet påskfirande på helgen. Men annars så ska jag bara packa med mig träningstights, träningskläder och mjukisar typ. Det händer inte. Jag ska ju liksom inte hitta på saker. Förutom att vara hemma med min familj. Så att det blir lätt att packa. Men jag behöver inte tänka till så mycket. Men det är fortfarande mycket att tänka på när man har barn. Speciellt typ när man inte vet riktigt vädret. Men jag hörde nu att det ska vara typ 10 grader och sol. Så det blir nice att vi ska sätta igång. Jag har skjutit upp det här hela veckan. Och att att liksom min mamma och alla de ska liksom få träffa Telui. Han är ju liksom som ett nytt barn. Att de ska träffa 2-åringen Telui. Jag sa det kommer inte vara en lugn stund. Alltså de kommer älska honom men de kommer vara så trötta när vi åker. Okej. Så jag ska börja fixa lite här, men jag tänker att vi tar första saken ni inte vet om mig. Det här är ganska svårt, man vill ändå vara bjussig. Men sen är det svårt att komma på för att man tänker ju inte på alltså vad ni inte vet om mig, om ni förstår vad jag menar. Att såhär, ja, så, och Viktor också såhär, ja men säg 5 saker man inte vet om mig då, igår. Men det var ganska enkelt för att han är ju liksom inte, han är ju mycket mycket mer privat än vad jag är. Så ja. När jag kör bil så avskyr jag cyklister. Speciellt, alltså mest här i England, för det är ju här jag kör bil. För här har de inga cykelvägar. Och cyklister upplever jag överallt i världen.
tror att de är oövervinnerliga och är så här, men här cyklar jag. Och då som bilist så blir man så här, nej fast vi bryr oss inte om att du cyklar här, du faktar dig. Och här så liksom parkerar de ju, de parkerar alltid på en sida av vägen, så det är i princip alltid enkelriktat, eller säger man enfiligt, alltså vilken väg man än kör på här, bokstavligen förutom motorvägen. Och tänker då att det är trafik som ska mötas på den här tajta vägen, och så kommer en cyklist som tror att den äger vägen. Så att ta sig till Louis förskola tar en timme istället för 10 minuter, för att man hamnar bakom en cyklist. Och då blir jag så här, om ni vill cykla, men åk in i skogen då och cykla. Och det vet man nog inte om mig, att jag verkligen, alltså, det är något som riktigt provocerar mig i trafiken. Alltså så här, när man ser en cyklist, och Victor är så här, here we go. Och så kör jag på bilen, så tittar jag på honom irriterat. Och nu pratar jag inte om oss typ i Stockholm, där finns det ju, där är ju samhället uppbyggt efter att folk cyklar. Här är det ju inte det. Och då tänker ni så här, men vadå, folk måste cykla om de vill? Ja, men kanske inte där liksom bilar kör då. Pappa. Nu ska jag vara lite med Telo och så börja packa, jag liksom inte, idén var att prata medan jag packar, det har jag inte gjort. Ready? Ready? Steady? Go! Nu ska vi springa lite i korridoren. Ready? Steady? Go! Så duktig när han pratar. Det här är en till grej, den här sa Viktor. Och det är att jag aldrig gör färdigt saker. Alltså jag börjar städa garderoben och det ligger alltid kvar en hög. Jag städar köket, det ligger kvar en hög. Alltså jag gör inte klart saker. Min hjärna klarar inte av de här sista touchen. Så exempelvis nu tog jag fram en resväska och då ligger det kvar tamponger, läppglans, snus, kuvert, strumpor. Medan jag tror att många människor städar rent på en gång. Det här är alltså mig. Det här är Maja Nilsson Lindelöf i ett nötskal. Alltså 100%. Okej? Okay? Men det här är alltså med allt i livet. Alltså min bil, nöta så här. Och det här tror jag också går hand i hand med. För först skrev jag att jag gör inte en noggrann person. I jobbet är jag alltid, alltså jag är perfektionist i jobbet, men i livet är jag inte noggrann med något. Och då sa Viktor, ja du är aldrig noggrann, du kan aldrig slutföra saker. Det vet jag inte heller om man liksom vet. Ni bara, jo, alltså vi har sett dina vågar med att du är den stökigaste människan i världen. Som nu skulle jag nog kunna lämna den här högen med skräp tills vi kom hem igen, förstår ni? Att det hade inte stört mig så mycket om de låg kvar här, eller liksom så här. Ja. En annan sak man inte vet om mig, tror jag, och det här höll Victor med om, det är att jag i verkligheten är, alltså jag är lite grövre i munnen än vad man tror. Jag tror att jag framstår lite så här. Alltså jag är en superkänslig person, super liksom, att jag gråter och nöter så här. Men att jag är bara grövre. Inte så att jag svär, för det gör jag inte så mycket. Och jag tycker att man låter ointelligent när man svär mycket. Att jag liksom är lite mer så här, så här, pratar mycket om typ sex. Jag har liksom, när jag kör bil så liksom får jag liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag tror att man tror att jag är lite så här, fast det är jag inte. Men som nu vill jag så här framstå så himla jävla PK. Men jag är liksom grov, fast jag är ändå Maja av den här känsliga. Och inte alls så här känslig, jag typ alltid kommer bättre överens. Om jag får generalisera, men så här, i killars jargong. Jag är liksom lite mer så. Allting behöver inte vara så jävla. Jag tycker att man låter ointelligent när man svär mycket. Ja, men jag vet. Ja, tänka på vad man säger och det ska vara, alltså, nej. Det har ingenting med killar och tjejer att göra. Det jag menar är, gud jag ser i mig. Jag vet inte. Jag är bara mer enkel och lite mer robust. Än vad man tror, tror jag. Jag tror att man tror att jag är skitkänslig, sitter och gråter, medan jag inte är det. Bra. Jag gjorde ju covid-test igår. Alltså jag har gjort så mycket covid-test det här året. Jag har typ inte skrivit eller sagt det, för att det har typ hört till vår vardag. Viktor tar ju varannan dag, tror jag. Och jag har ju tagit så mycket för att så fort Hello jag varit snorig eller kommit hem från förskolan, ni vet, med en vanlig bebisförkylning. Eller jag har känt mig lite, alltså vi har ju inte kunnat chansa överhuvudtaget, men det ska vi inte göra alls. Men med Viktors jobb, så jag vet inte hur många tester jag har tagit. Vid minsta lilla grej. Och jag vänjer mig inte, om ni inte har gjort ett covid-test, men alltså
Det är ont. Alltså varje gång gör det ont. Upp i näsan. Nästan så att jag tycker munnen är värst faktiskt. Men i alla fall, så det ska vi göra med oss. Vi fick svar i natt. Jag kommer att tänka på det för att jag håller på att packa ihop så här nödvändigheter. Titta vad, alltså titta till Louis. Hej. Hej till Louis. Där var han typ 5 veckor eller något. Så gullig. Så, då har jag packat ner hans kläder. Och nu ska jag gå över till mina. Det gick väldigt fort det här. Till Louis är väldigt enkel. Vet ej vem han pratar med där inne. Vet ni vad han börjar göra? Det här är helt hysteriskt kul. Han sover och drömmer och han skrattar så mycket i sömnen. Det har hänt 3 nätter i rad nu. Jag och Victor ligger och sover och så har vi vaknat av att han asgarvar. Första kvällen blev vi livrädda och tänkte att nu är det en demon inne i hans rum som typ pratar med honom. Men vi gick in och kollade och han sov och bara skrattade så mycket. Det är ju väldigt kul. Vi har ju en väldigt glad bebis. Det är vad vi får mest komplimanger om angående honom. Att han är jätteglad. Han är faktiskt ytterst sällan arg och sur. Så det är ändå goals att ha en bebis som skrattar så mycket i sömnen att man vaknar. Då blir man ju glad ända in i själen. Hur går det? Och ta i! Jag tycker i alla fall att vi tar Papis, en till. Papis! Va? Papis! Help please! Ja, jag kan hjälpa dig älskling. Okej, vi tar en till grej. Sen ska jag börja med min del av packningen. Ja, jag har haft hål i bröstvårtan. Det tror jag inte att man vet om mig. I vänster. Och den tog jag ut när jag blev gravid med Ted Louis. Ja. Nu ska jag även ta fram Ted Louis skor. Vi har äntligen köpt lite nya. De här från Kavat hade han liksom varje dag. I 5 månader. Och till slut insåg vi att de var för små. Vi måste rensa lite här. Alltså kolla de här skorna. Alltså riktiga små... gubbskor. Men nu, vi har gått från det här, han har liksom bytt stil till det här. Lyssna på honom. Aha! Oj, vad händer nu? Oj, oj, var det något som gick sönder till Louis? Jag måste säga att det går så där i packandet. Klockan är 11 och men vi är typ klara med till Louis del. Nu ska vi pausa lite och nu ska jag ta fram något gott. Det är ändå söndag. Kanske äta lite chips eller något choklad och så ska vi sätta på en film. Hitta Nemo tror jag att det blir och så vi pausar lite och så fortsätter vi senare. Alltså huset det är kaos. Det är kaos här hemma, alltså överallt. Så jag har en hel del att göra idag, men alltså det är mitt. Alltså det enda vi ska göra idag, det är att packa och städa. Så att jag tar det med ro. Så hörs det sen när klockan 8 ikväll och jag har panik. Och men ja. Klockan är 4:30. Vi somnade på soffan. Till Louis sover fortfarande. Klockan är 4:30, jag har inte gjort någonting. Victor som matchar om en halvtimme. Alltså vad hände? Vi sov i 3 timmar och tog på soffan. Ja. Vi ska verkligen äta middag nu eller han. Och sen sova om 2 timmar. Och jag har inte packat och jag är inte städ. Men ja. Det löser sig. Och jag tänker att vi ska fortsätta min lilla vad ni inte vet om mig. Och då är det en grej som är. Jag är ganska morbid. Alltså jag fascineras av mord. Lik, alltså typ jag undrar hur typ liklukt luktar. Ni kommer ni tycka att jag är helt sinnessjuk? Jag tror ni kommer tycka att jag är knäpp. Alltså helt knäpp i huvudet. Men ja, jag typ en gång träffade jag en obducent. Jag kunde inte sluta ställa frågor till den här människan. Nej, hon är inte som obducent utan sa när folk dör så jobbar man att ta ut organen om de ville donera. Så hon kunde berätta att det kunde vara barn, det kunde vara självmordsfall, kropparna kunde vara varma när de kom in, alltså det var, eller såklart för att man donerar ju. Så att helt galet. Men sånt fascinerar mig så mycket. Jag vill ju jobba med liksom krim, egentligen. Så att hade jag bott i Sverige, i typ Stockholm, då hade jag 100% jobbat med något sånt där. Så att ja, alltså helt uppsvullen och nästan typ att huden. Så om nu ni vill avfölja, gör det nu. Varför jag skäms?
Men det är väl fler som är som mig, tänker jag. En till sak jag kom på nu innan jag ska ta tag i liksom mitt liv. Det är att jag skrattar när jag blir nervös. Eller för det första kan jag inte ljuga. Och här är jag jättelik Viktors bror, vilket är skönt för att Viktor förstår inte den här. Jo, jag skrattar när jag blir obekväm. Men typ, vi ringde Viktors bror Sebbe för några veckor sedan. Och jag skulle berätta en ganska sjuk sak som har hänt här. Som är fruktansvärd. Då börjar jag skratta och le. När jag ser han på telefon. Alltså jag ler när jag berättar jobbiga saker. Och han börjar, och hans reaktion blir också att le och skratta. När jag berättar vad som har hänt. För när jag blir stressad så är min reaktion att le och skratta. Det är helt sjukt. Och Viktor förstår ju inte det här. Och det handlar inte om, alltså även när det händer mig. Jag ska berätta något jobbigt som har hänt mig. Så liksom, ja, för jag blir stressad och skrattar. Och här, och det roliga är att jag och Sebbe är precis likadan här. Så vi kan liksom vara, hamna i situationer typ när alla umgås och något jobbigt kommer på tal liksom. Då kan inte jag titta på Sebbe, för att då vet jag att vi båda kommer att asgarva. Fast det, för, alltså det vet, för att det inte passar sig överhuvudtaget. Alltså det passar sig inte. Och då blir det som att min reaktion, det är så att musklerna i ansiktet börjar så här. Så här, som en galen människa. Så det är faktiskt superjobbigt. Sen är det inte så här att någon ringer mig med ett hemskt, ska berätta något hemskt, så sitter jag och skrattar i telefon. Men det är mer typ när jag ska återberätta eller berätta vidare eller berätta något som har hänt för någon. Det är inte så att jag har svårt att försöka liksom kontakta mina känslor. Det är bara någonting i det där. Och som sagt, Viktor tycker att jag och Sebbe är helt liksom från en annan planet. Jag vill även liksom bekräfta att jag vet att jag ser så sliten ut nu. Det blir så när man sover 3 timmar mitt på dagen. Och det är sånt kaos, så jag vet inte var det ska börja. Och Teloi har min telefon där listan står. Jag vågar inte. Gud, jag känner ändå att det är ganska bjussig hittills. Så en till bjussig sak som är äcklig. Det är att jag älskar. Alltså tänk så här, man har mys upp sig i soffan. Man har lite snacks. Man liksom man ligger där, man kanske har täcket ner i soffan. Nu så här, man sätter på en Beck-film. Man har det riktigt, riktigt bra. För att jag ska må ännu bättre då. Och det här gäller ju alltså när jag är med mamma eller när jag är med Viktor. Då är det när de pillar på mina fötter. Alltså inte samtidigt. Utan är med Viktor då är jag så snälla. Och när jag är med mamma så lägger jag bara fötterna knappt. Och så får hon pilla. Och inte så att jag ska dra bort skinn och så. Utan för jag har typ alltid nageltrång på en tå. Också kul att veta. Och det bästa jag vet, det är när de liksom masserar den tån då. Och det pillar lite. Och det gör de, för de älskar mig. Ja. Jag känner så här, jag kan inte vara ensam med det här heller. Vem vill inte att någon ska pilla på ens fötter när man sitter i soffan? Det vill väl också alla typ. Ansiktsmasker på, jag duschar till Louis sover. Jag trodde aldrig han skulle somna. Men han somnade bara en halvtimme senare än vad han brukar. Det var ju bra. Det är mina necessärer som är kvar. Och så underkläder. Och lite ytterkläder till Talui. Men det är liksom det. Det var så lätt att packa den här gången. Alltså bokstavligen. Sneakers, tights, t-shirts. Så nu ska jag äntligen ta fram mina necessärer. Som liksom har legat nedpackade i, jag vet inte hur länge. Så det ska jag göra nu. Och så länge jag nog kvar allt det i en påse så att jag kan bara ta över det till huset när vi flyttar in i maj. För i sommar kommer vi vara hemma ganska länge. Typ maj, juni, juli tror jag. Eller ja, mitten av maj. Så det är planen. Jag tänker att vi ska ta några sista, jag vet inte ens vad vi är inne på för siffror. Eller för, ja jo. Men vi ska ta några till. Men först ska jag packa ner mina grejer, tänkte jag. Jag vet att jag sa det tidigare, men jag är så lycklig. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så glad över att åka hem. Så att jag kan typ börja gråta. Det liksom känns som dagen innan julafton hela dagen. Och bara så här att mamma var så här, vad vill ni äta imorgon? Alltså bara så här, att få mammas hemma med mat imorgon kväll. Och bara så här att vi ska få fira. Eller att liksom till Louis ska fira sin födelsedag hemma hos mamma. Men det är så här, annars hade han ju suttit här ensamma, kan ni förstå? Och jag som jag är hade ju liksom gråtit bara.
Det som är så skönt också när man har olika rutiner man kör, det är att man liksom inte behöver tänka, utan man lägger bara ner allting och sen har man allt. Och varför ser jag ut som 7 svåra år idag? Alltså jag satt på den här jätteordentligt. Det är bara att jag åkte in mer här. Alltså jag ser riktigt sliten ut. Efter det här ska jag på vår bruta sol i alla fall. Imorgon bitti ska jag tvätta håret och ha mig. Men alltså, ser riktigt så här slafsigt ut. Fast jag gjorde det ordentligt. Viktors match är slut och han kommer hem om typ 2 timmar. Så jag ska beställa hem mat som jag äter och sen får han värma på. Och nu bara, har du hunnit packa klart? Man bara... En sak då som Viktor var så här, men den här kan du inte ta med för att jag kan inte ge några exempel. Men ganska ofta i mitt liv så händer det så här. Det händer saker som bara händer mig. Det här är liksom något stående liksom bland mina vänner och min familj. Och att det är väldigt ofta man säger så att det här händer bara dig. Jag hamnar i liksom situationer eller får in någon person i mitt liv eller... Eller jobba med någon eller gå på något möte med någon. Och så visar det sig liksom vara lite knepigt. Alltså jag hamnar i situationer. Där liksom jag får ringa mina vänner och min familj och be om råd. Och så här, hur ska jag göra? Där jag sitter så här typ på min telefon och bara... Och så ringer jag mamma typ och bara... Alltså mamma. Och så vad är det nu? Och så säger jag... Alltså vet du vad som har hänt? Och så får jag berätta. Alltså så, jag vet inte hur ofta det händer. Sen säger det kanske mycket om mig som person, antar jag då. Men så det är ju, ja, jag vet inte om ni tyckte det var så kul, men... Jag pratar portugisiska när jag är full. Alltså, inte ens så att det är mitt partytrick, utan... Jag påstår mig vara dålig på portugisiska, jag är dålig på portugisiska. Men ge mig 5 glas prosecco, sen flyter det på. Och något som jag faktiskt har lärt mig och har förstått sen vi främst flyttade hit. Vi är ju vänner, så vi umgås med som helst från Frankrike, Spanien, Brasilien. Ja, en mix. Men då har jag lärt mig, eller förstått, att när mina vänner typ pratar franska eller spanska eller sådär. Då förstår jag vad kontexten är. Jag förstår vad de pratar om. Så det betyder ju att jag typ, alltså är ganska kunnig på de här latinska språken. Att efter Portugalåren så faktiskt fastnade någonting. Viktor pratar ju flytande portugisiska. Det vet man nog inte om honom. Så fick vi in en sång. Det visste vi inte om honom. Och sista saken då. Eller två till saker då. Och det är att Viktor bara, folk vet nog inte att du har dansat ballett. Jag har dansat ballett. Om jag var så duktig, vet inte. Men jag dansade typ faktiskt ganska många år. Jag tror för övrigt att det var där min typ ätstörning började, så att ja. Och sen så har jag inget tålamod. Det vet jag inte heller om man faktiskt vet om mig. Jag klarar inte av när saker och ting är oeffektivt. Jag dels i vardagen, alltså bara, jag har inget tålamod. Alltså hamnar jag i fel kö på ICA. Och ta mig inte det här nu som att jag är en hetsig person som står och suckar. Det är inte. Utan jag visar inte för alla andra att jag inte har något tålamod. Utan jag själv bara brinner inombords. Här är de ju för övrigt inte alls effektiva som i Sverige. I alltså varken restauranger. Alltså de har inte samma slags effektivitet som svenskar har. Så jag förstår att det här är en svensk liksom sak. Vi kanske svenskar föds med. Liksom hetsiga och stressiga. Det är inte heller asskärmigt liksom. Och det här med det här är märkt också typ så här. Jag och mitt team, vi är väldigt effektiva liksom. Och sen har vi möten där vi kan sitta och bara snacka skit ett tag. Men typ om jag har möten med Viktor. Angående typ huset. Fastnar man på en detalj, då får jag panik. Jag kan liksom sitta där och tänka så här, men wow, vi har pratat om samma sak i 16 minuter. Alltså för mig är det helt orimligt. Om vi ska åka klockan 18.00, då är jag klar 18.00. Kommer Viktor ut 5 minuter över, då har jag suckat 2 gånger. Så oskärmigt. Men alltså det är så jag är. Men fast det hör också till att jag är tidspessimist. Det tänkte jag också säga, och det tänkte jag var tråkigt. Jag är verkligen tidspessimist och jag avskyr människor som är sena. Jag tycker att det är så brist på respekt så att det finns inte. Nu vet jag inte så här om någon är sen någon gång. Alltså snälla, det har väl vi alla varit. Men ni vet, man har ju alla de här människorna som alltid är sena. Och alltså bara så här, för det är brist på respekt. Det handlar om att jag har prioriterat min tid på ett sätt
det jag lät dig vänta för att tiden för dig inte är lika viktig liksom. Och jag tycker inte det är någon ursäkt typ att bara, jag är sån, men det är så här. Sen om man liksom har familj och vänner som bara köper det, fine. Men typ med främlingar, alltså jag tycker det är så här. Ja, så vad har ni fått reda på idag om mig? Undrar om jag kommer tycka jobbigt att lägga upp den här. men ja, då vet ni det. Nu ska jag packa klart här. Och städa undan, det är ju faktiskt kaos här. Men sen liksom bara tagga till imorgon. Klockan 9 går planet. Så att jag ska gå upp i tid imorgon med och liksom är klart det sista. Men... Jag är så glad. Gud. Jag kollade igenom materialet lite snabbt nu bara. Och jag får lite panik för att jag tycker att jag låter väldigt oskärmig. Men min poäng med det här är just för att jag tror att alla tror att jag är en person som bara är så här. Allting är fantastiskt. Energier, jag gråter när jag ser en gammal människa äta lunch ensam på restaurang. Det gör jag i och för sig. Jag ville nog bara visa er att jag är lite mer så här. Inte, jag tänkte säga ordet raffig. Har jag blivit gammal? Det, nu är jag trött, nu vet, det är vad jag blir så skattig. Jag vill nog bara visa att jag är lite mer så här. Jag vet inte om, nej, utan jag tänkte mer så här. Vad vet man inte om mig? Och det här trodde jag inte att man, det här tror jag inte att man vet om mig. Ni kan kommentera, men att det är lite mer hetsig, lite liksom snuskigare, lite grövre, lite mer, ja. Men det kanske man vet. Jag vet inte. Det vore roligt att höra vad ni tycker i alla fall. Om det stämmer eller inte. Eller om ni liksom var såhär, men vi visste det här. Ja, men bra. Jag vill bara flika in. Jag har varit lite stressad nu när jag såg det. Ser mig själv sitta och säga hur mycket jag hatar människor som är sena. För nu kommer alla som alltid är sena bara. Men det, ja, jag ska inte förklara mig. Skitsamma. Vissa hatar folk som alltid är i tid också. Vi har vänner här, våra bästa vänner i laget som är från andra kulturer. Och de är så här. Om vi säger så här, vi ska ses klockan 8. Då är vi så här, vi ses klockan 8. Så skriver de 7:45. Alltså ni kommer väl typ 8:45. Förstår ni? Att de, alltså de vet, för de skriver så här, 'cause you're always on time. Så att de störs ju på att vi alltid är i tid. En gång, fun fact, vad kan det här ha varit, något år sedan, 1,5 år sedan, så vi bor typ grannar. Så de bara, men kom över på häng typ, så vi skulle bara hänga och käka lite middag och sådär. Ja men de bara, kom klockan 5. Och vi bara, okej, kom, då är vi där 17:00, så ringer vi på. Så deras kock öppnar, och deras typ såhär städerska. Och vi bara, hej, hej, liksom såhär. De bara, men ni kan sätta er i vardagsrummet. Då är de inte ens hemma. Då är de i stan. Så jag och Victor sitter i typ 1,5 timme i deras vardagsrum och tittar på tv utan att de är hemma. Alltså det är det knäppaste jag varit med om. Och det händer liksom bara, det är det som händer när två svenskar ska träffa en fransman och en från Bolivien. Alltså då blir det ju så. Att de är inte ens, de är liksom inne i stan 20 minuter bort. Och går på stan, alltså de var ju inte så att de var på väg hem utan de var på stan. Väldigt, väldigt kul. Fy fan, vi skrattade. Jag och Victor, vi skämdes när vi satt där. För vi var så här, åh. Ja, men så det var kul. Nu ska jag sluta babbla. Jag har beställt indisk mat. Chicken tikka masala, naanbröd, sallad. Åh, ris. Så jäkla gott. Och ska jag packa klart. Märker ni att jag är alldeles så här. Jag är så glad. Alltså, jag vet inte senast jag var så här glad. Jag har saknat att vara glad. Jag har känt mig så, så ledsen senaste tiden. Och nu bara... Yeah. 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 Yeah.